och välkommen till den här videon. I denna videon ska jag bara sitta ner här och prata med er en stund. Innan vi börjar med att prata om det som jag tänkte prata om, så tänkte jag lägga in ett klipp från i söndags den 21 augusti från min födelsedag. Jag vloggade tyvärr inte på min födelsedag, men jag har ett litet klipp som inte har någonting med min födelsedag att göra alls, men jag tänkte jag skulle lägga in de klippen i denna videon. Det är klipp från när jag unboxar min Apple TV som jag fick på min födelsedag. Så vi lägger in dessa klippen här. Här har vi två av mina födelsedagspresenter. En HDMI-kabel till Apple TV HD. Så först börjar man med att öppna upp Apple TV:n. Här har vi då vad som finns inne. Så här har vi själva Apple TV:n. Sen här har vi fjärrkontrollen. Så där ser den ut. Och sen kabeln till påsättningskabeln, om man ska säga. Och sen klistermärke och katalog, man säger, och laddarsladd till fjärrkontrollen. Okej, nu har jag satt i Apple TV:n, så då sätter vi på TV:n. Okej, så nu har jag lyckats starta upp app-tvn med allting. Jag avslutade inspelningen för att jag skulle göra någonting på telefonen. För att snabbare lyckas koppla upp den, så kunde man använda iPhone. Det visste jag dock, men ja. Så, och sen så använde jag telefonen som fjärrkontroll. Men nu ska vi få se hur det ser ut. Så här har vi vad som finns sedan innan. Apple TV, musik, bilder, Apple Arcade, App Store, podcast, settings, ja, se vad det är. Så, vi börjar med att gå in på Apple App Store och installera vad jag vill ha. Här har vi då apparna. Nu ska jag ta och flytta runt dem så att till den ordningen som jag vill ha det. Så där, nu har vi min ordning. Nu då ska jag ju då bara logga in på allt, så jag kom på nu att jag ska kolla om Spotify finns, för att det är ju någonting som man använder dagligen, om man säger så. Söker jag på Spotify. Åh, titta. Spotify är ju också otroligt viktigt.
Så, jag glömde att ladda ner Spotify så det måste jag om ordningen lite igen. Men jag känner att för mesta delen är jag klar nu. Så att detta var min lilla unboxing Apple TV HD. Hoppas att ni tyckte om de klippen från när jag unboxar min Apple TV. Nu till vad denna videon framförallt ska handla om. Jag tänkte bara att jag skulle berätta för er vad jag ska göra nu. Som ni har sett i min studentvlogg så har jag som sagt gått ut skolan nu. Nu går jag inte längre på gymnasiet, det går inte någon obligatorisk skola. Inte för att gymnasiet är obligatorisk, men ni förstår vad jag menar. Så jag är en fri kvinna kan man säga. Jag tycker lite det är det här koppling till att vara fri. Man får äntligen välja vad man vill göra om sina dagar. Så, nu till vad jag ska göra. Jag ska inte studera nu. Jag har bestämt att jag ska ta ett sabbatsår. Jag är otroligt, otroligt skoltrött. Jag hade ingen pepp alls till att börja skolan direkt. Så därför börjar jag inte studera direkt efter gymnasiet. Så, vad ska jag göra då om jag inte ska studera? Jo, jag ska självklart jobba. Jag känner så här, för det första så vill jag inte bara inte ha ett jobb. För att det blir otroligt tråkigt. Jag har ju YouTube, men i och med att jag inte är jättestor YouTuber, det kan vi alla hålla med om, så har jag inte jättemycket med min YouTube. Jag har att redigera videos, jag har att filma och ladda upp, men det tar inte jättemycket av min tid. Så, jag vill ha någonting att göra under dagarna. Det blir tråkigt att inte ha planer om dagarna. Så därför ska jag jobba. Sen ska jag också jobba för den självklara anledningen till att behöva tjäna pengar. Jag behöver ju självklart pengar. Man behöver pengar för att överleva. Och därför ska jag jobba så jag får in min egna inkomst. Jag har jobbat tidigare. Det är inte första gången jag jobbar, långt ifrån det. Men nu när det inte är skola så behöver jag få in min egna inkomst. Så. Jag kommer att jobba och jag kommer inte att jobba här i Stockholm. Nu är jag i Stockholm. Jag kommer inte att jobba här utan jag har bestämt för att jag vill bo själv. Jag känner att jag behöver det och att jag verkligen vill känna på hur det är att bo själv. Så därför behöver jag också jobba för att få in pengar för att jag ska bo själv. Så jag kommer att bo själv och jag kommer inte bo i Stockholm. Jag ska bo i vårat sommarställe eller landställe, sommarställe, sommarstuga eller landställe, vad man säger. Jag kommer att bo där framöver då jag verkligen känner att jag behöver bo själv. Men jag vill inte köpa en egen lägenhet i och med att jag inte kommer stanna kvar där liksom flera år. Jag kände det väldigt onödigt att köpa en lägenhet och sen inte ha den i ett år utan sen flytta ut. Jag känner bara att det går jättebra, men jag bara känner att köpa möbler och allting sånt för att bo där mindre än ett år. Så jag kommer att bo i vårt landställe. Så där ska jag bo själv. Ibland så kommer såklart mina föräldrar och hälsa på och min syster, så jag ibland bor jag inte själv, men för mesta del så kommer jag bo själv och jag är supertaggad på att få testa på det. Det har jag otroligt, otroligt länge velat göra. Jag har otroligt länge velat bo själv. Få se hur det är att bo själv och ta hand om allting själv. Och få lära mig det. För att det behöver jag till sen i framtiden. Om man säger så. Så det är mina planer nu. Som sagt så ska jag ju då jobba. Och jag kommer att bo själv, så jag är otroligt taggad på det. Men inte just nu. Just nu är jag i Stockholm. Och ska åka till Paris om 2 dagar. Jag vet inte när denna videon kommer upp. Förmodligen när vi är i Paris eller inte. Eller så är det när vi kommer hem. Jag har ingen aning på hur det går för mig att redigera videon. Men jag ska till Paris med mamma. Och vi är där i 6 dagar, så det är jag supertaggad på. Vi åker på fredag och så kommer vi hem på torsdagen. Stay tuned for Paris-vloggar.
Så jag kommer ladda upp några Paris-vloggar, så se fram emot dem. Det kommer att vara nästa video efter denna videon. Jag hoppas att ni tyckte om denna korta chitchat-videon. Om ni gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och nästa video vill du inte missa, för att det kommer vara en Paris-vlogg. Så håll utkik på den videon. Jag har ingen aning när den kommer ut, men håll utkik. Så ses vi i min nästa video.